Fostret är nu upp till 16 cm långt och väger ungefär 100 gram. Hon har både aktiva och passiva sovperioder. Var 40-45 minut kissar bebisen och det kan hända på en ultraljudsundersökning att ni ser honom eller henne suga på tummen. Barnets arm- och benrörelser i din mage blir allt mer koordinerade och kraftigare. Hennes armar är nu tillräckligt långa för att nå varandra. Huvudet är stadigare och barnet kan vända på det. Ögonen har flyttats närmare varandra och även fast det fortfarande är stängda kan bebisen röra på dem. Under de näst följande 3 veckorna kommer fostret att göra en riktig spurt i tillväxt och fördubbla sin vikt. Stickande smärta i buken är ett tecken på att livmodermusklerna tänds ut. Men om det känns som fjärilar i magen kan det vara bebisen som sparkar mot livmoderväggen. Förstföderskor kanske inte känner av rörelserna ännu och det dröjer ett par veckor tills sparkarna blir kraftigare. Drick mycket vatten och var återhållsam med saltintag. Din kropp behöver mycket vätska. Inom en snar framtid bokar läkaren eller barnmorskan in dig på en ultraljudsundersökning som görs runt 20:e graviditetsveckan för att kontrollera om barnets inre organ och kroppsdelar ser ut som det ska, om det finns tillräckligt med fostervatten samt var moderkakan sitter. Efter barnets mått fastställs graviditetens längd och förlossningsdatum.